Någon i Jon för att passa just er. Det känner ni så snart ni satt er bakom ratten. Ja, här finns allt ni kan önska er av en riktig bil. Elegans. Säkerhet. Ekonomi. Helt gjord för er. Från den nya vindrutan med större frisikt till den böjda bakrutan. Ett nytt led i säkrare körning. Bagagerummet, som blivit 30% större, har nu plats för saker ni aldrig trodde skulle få plats. För varje ny mil trivs ni ännu mer med Volvos förnämliga egenskaper. Ni glömmer att det finns något som heter stora avstånd och dåliga vägar när ni kör PV 444. En ny värld full av nya upplevelser öppnar sig för er med en Volvo. Lätt och behändigt trollar ni fram två mjuka, sköna bäddar i er Volvo. Så gott. Volvos värde varar väl.